Okej, här står jag i närheten av Kimberley. I ett ställe som heter Magersfontein. Och om jag pekar upp på kullen här borta. Ser ni där uppe? Där står det ett 5,5 meter hög granitblock. Med 4 hörnsten. Och på granitblocken, vi ska gå upp dit om en liten stund. Står det inskrivet på runskrift, eller det ser ut som runskrift. Ett tack till de finnar, norrmän, svenskar och danskar som slog för boerna under boerkriget och dog här i december 1900. Ska vi gå upp dit? Okej, nu är vi uppe på kullen. Det här är en... om du visar här uppe, Tove. Vi är precis klättrade för en liten koppi, det är en kulle, afrikans. Och då ser ni en minnesmärke, inristat med vad ser ut som runskrift. Och den är omringad av 4 hörnsten. Och på varje hörnsten finns det namn på de som stupade 10 december 1900 i krig mellan det brittiska imperiet och den sydafrikanska boerna. Och det här är svenskar som krigat åt boerna. Och norrmän, danskar och finnar. Så det står på de här 4 hörnstenen. Svea med de namn på svenskarna. Och sen Dana, de danska namn. Saumi, finska namn. Och norsk. Nej, det står inte. Norra, står det. För de norska som stupade. Och det är Skandinavien som slog för boerna just här. Den här minnesmärken restes av de gemensamma nordiska ambassaderna i 1917 till minne av de som stupade. Så det fanns ungefär 600 svenskar, 200 norrmän, 200 danskar och ungefär 150 finnar som slog för boerna under boerkriget. Jag vet inte hur många som slog för britterna. Av olika anledningar hade de valt att valde de olika sidor. Det var många som kom till Sydafrika för att gräva efter diamanter och guld eller söka sin lycka i Sydafrika. Det var stor utvandringstid i Skandinavien. Och de blev lite förbannade kan man säga när britterna marscherade in och ville ta kontroll över diamantfälten och guldfält. Jag hoppas verkligen att ni kan besöka det här stället någon gång. Det är otroligt vackert. Det är savann här omkring oss. Och det är ett naturpark så det finns djur här också. Så man kan gå här utan att bli uppäten. Inga farliga djur. Och sen är det är ett tankeställe att fundera på de här unga svenska män som hamnade här och långt hemifrån och slog för mot britterna.